Bakom mig. Har du tryckt? Ja. Okej. Kom igen. Ja må han leva. Ja må han leva. Ja må han leva ut i 100 år. Ja visst ska han leva. Ja visst ska han leva. Ja visst ska han leva ut i 100 år. Och han fyller hipp hipp hurra. Hipp hipp hurra. Ska vi ta det på påska? Stalat, stalat, ner, namn. Stalat, stalat, ner, namn. Jesseras, jesseras, ner, namn. Ner, namn. Bravo! Kom, ska vi blåsa? Oj, jag blåste igen. Och andra tårtan också. Den med. Oj, bränn. Oj.